Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi ta den här tunga säcken ifrån Yves Rocher, eller Rocher, doesn't matter, och öppna deras enorma adventskalender. Jag har redan öppnat deras mindre variant som kostar ungefär 500 kronor. Det här är alltså deras större variant som kommer i det här formatet. Och det här formatet är alltså små, jättesöta, små påsar som jag kommer öppna tillsammans med er. Om ni har missat det så har jag öppnat över 70, närmare 80 adventskalender vid det här laget. Och fler är på ingång. Så glöm inte bara att prenumerera om du inte redan gör det. Jag är ganska säker på att den här kalendern är slutsåld när ni ser den här, men det är alltid roligt att öppna en populär kalender ändå. Så jag hoppas att ni är taggade. Vi kör igång, glöm inte bort att jag också tävlar ut massor av adventskalendrar. Två Body Shop, Nyx, tre från Lyko, massor. Ni hittar det både på min Instagram och här på kanalen. Det är bara att kika på de videorna. Jag ska försöka komma ihåg att länka de här nedanför. Det här kommer bli jättejobbigt, för att jag måste hitta varje liksom. Här är nog, det här är påsen med klänyporna som du ska hänga upp den med. Alltså det kommer då med såna här små söta klänypor som man ska sätta upp det med. Och det kommer ju inte jag att göra, men jag ska spara dem, och här är snöret också. Jag kommer spara dem och använda dem till någonting annat, tänker jag. 17 22, frågan är om, medan jag snackar lite skit här, så kan jag ju, nu la jag 22 på marken. Stackars 22. Men vet ni vad, jag tar upp dem här och lägger dem här på bordet framför mig, och sen så fortsätter vi öppna dem. Gud, jag flyger runt massa såna här små ludd här i luften. Nu har jag lagt upp dem någon sån här runt omkring mig här, i någon sån här ordning. Nu blir det säkert lättare att hitta. Vi kör igång med lucka nummer 1. Den här kalendern kostar 799 kronor. Och vad jag har förstått det som, så är det bara fullsize-produkter i den här. I lucka nummer 1 så har vi, oh, den här fick vi också i den lilla, tror jag. Det här är deras Midnight Berries, deras läppbalsam. Jättetrevlig doft, jag har faktiskt använt de produkterna ganska mycket från lilla Yves Rocher, eller Rocher, deras lilla kalender. Så jättekul, vi har alltså ett lippbalm i deras, en av deras juldofter, om jag förstått det rätt. Lycka nummer 2. Jag gillar verkligen konceptet med små såna här som man kan återanvända, och jag tycker att de har ett jättemysigt litet koncept på det här. Jag tror att de var relativt först också med det här. Sedan har vi fått i Winter Apples, som också är deras juldoft. Det här är deras hand cream. Mm, absolut magnifik. Vi var inne, jag och Fredrik faktiskt, och frågade om den här kalendern i butik på Nordstan. Och då stod vi och doftade lite på julsortimentet. Jag handlar ju ingenting annat typ nu i alla fall, förutom adventskalendrar. Så jag handlade ingenting, men luktar helt fantastiskt. Älskar alla juldofterna. Jättetrevliga. Lucka nummer 3. Låt oss se. I lucka nummer 3 så har vi deras Magical Shea Repair Body Lotion. Jag älskar ju Shea. Åh jävlar vad gött. Min kropp älskar Shea, jag älskar Shea. Absolut fantastiskt. Väldigt annorlunda mot Body Shops Shea doft, men väldigt gott. Den ser också ut att vara ganska fet, which I like. Det här är sån extra dry skin body lotion i full size. I already know I will love this. Lucka nummer 4. I lucka nummer 4 så har vi en parfym, och det här är deras Sable Fauve. Nej, ni fattar. Det står A Dusk Falls with its copper and amber hue, The Mystery of Burning and Wild Lands. Och det står Sensual Oriental. Ooh, I did not like this. Den här är väldigt kryddig. Väldigt trevlig doft, men väldigt, väldigt kryddig. Den där kommer min vän Emma att få, som är parfymfreak 101. Spännande i alla fall. Schysst storlek också. Det här är, hur många milliliter? 10 milliliter. Det kommer man långt på med en parfym ju. 5. I lucka nummer 5 så har vi fått deras smink, yes! Primer Base, och det här är deras Prepare och Illuminate. Det här måste vi verkligen spara. Det är lystergivande primer. Jag har tänkt, om ni är sugna på det, vilket jag tror efter förra Yves Rocher videon, att vi ska göra ett fullt ansikte med smink från Yves. Så är ni sugna på det, så se till. Det här är i alla fall en lystergivande primer. We will have to try that. That's true. Lucka nummer 6. 6-6. In the lookies we have, oh, deras concentrated shower gel. Den här är alltså 40 duschar, hur fan är det möjligt?
Botanical Cleansing Base. Det är det sjukaste jag hört. Är det här 40 duschar liksom? Luktar jättefräscht också. Gud vad roligt. Den ser väldigt tjock ut. Man behöver antagligen väldigt, väldigt lite av den här. Den här måste jag definitivt testa. Alltså det är verkligen ett problem, ni vet, med duschar och schampon och sånt. Vi bär hem vatten så mycket som vi gör. Att vi skickar produkter som är 90% vatten i hela jävla världen. Så det här är ju genidrag. Och det är också då I Love My Planet-serie. Den ska vi definitivt testa. Hoppas den finns i flera dofter också. Oj, lucka nummer 7. Jag slängde något på marken. Jag undrar vad det är. Det var nummer 8. I lucka nummer 7 så har vi full size sensitive chamomile micellärvatten. Jag är inte världens största användare utav micellärvatten, men det är ju väldigt trevligt. Doftar inte så mycket, det är ju bra tänker jag. Det här ser ut att vara en det står en fresh texture, helt fragrance free, ja precis. Formulerad för känslig hud. Ta bort allt smink på ansiktet. Absolut fantastiskt. Micellärvatten är inte en dålig rengöring. Jag rekommenderar bara att använda det som första stegsrengöring och tvätta av det på ansiktet, gärna med en annan typ av rengöring som inte ligger kvar på huden. Så det är ju inte alls dumt, måste jag verkligen säga. Och jag gillar att den är framtagen för riktigt känslig hud. Det här är ju hittills en fantastisk kalender. Jag vet inte riktigt vad märket ligger i prisklass med skvärlig. Lucka nummer 8. Där har vi en Vertige Volume mascara antar jag. Det ser ut som en jättetrevlig borste. Jag vet inte om ni ser, jag tror inte det är för den blänker. Men det ser ut som en silikonborste med mycket chocola. Svart har vi fått också. Full size mascara, den får vi väl testa till den där lilla videon eller? Om ni vill se den då, det måste ni lämna en kommentar. Lucka nummer 9. Och i lucka nummer 9, det går fort det här eller? Det gör väl ingenting. Jag kan ju inte så mycket om det här märket, så det är svårt för mig att veta, men jag tänker definitivt att vi ska ta reda på mer om det här märket. Jag tycker det ser jättefint ut. Förpackningarna ser fina, roligt koncept, jättekul. Så berätta gärna tankar överlag om era Yves Rocher. Vi har fått deras effekt gel, top coat effekt gel. Så det här ska alltså se ut som ett gellack som jag har på mig. Superspännande, lite nagellack. Lucka nummer 10. Låt oss se vad som är i lucka nummer 10. Det är någonting gult. I lucka nummer 10 så har vi fått deras dagkräm. For dry hair. Jag tänkte väl det. Jag bara inte fan, den här dagkrämen, den kommer räcka i 2,5 år. Det här är en hårmask för håret tror jag. Åh jävlar vad gott det luktar. Lite blomma, det luktar nästan lite vanilj. I love it. Det står nutrition for dry hair. Scalp microcirculation activated. Så det är väl en hårmask antar jag. Nej. För torrt, närande hårkräm för torrt hår. Ge näring i 24 timmar utan att tynga ner. Applicera en klick i torrt eller fuktigt hår. Skölj inte ur. Ja, man kan också ha den som en inpackning. Gud vad spännande, den där ska jag definitivt testa. Nu har jag ganska välmående hår som jag klickat av allting, men gud vad roligt, det måste vi definitivt testa. Fy fan vad mycket roligt var den här. Lucka nummer 11 är också någonting jättestort. We like it. Där har vi deras low shower for sensitive skin. Det är alltså fragrance free och det är en anti-drying rengöring till kroppen. Så det här ska inte torka ut alltså. Duschkräm som icke löddrar. Så det här är mer en duschlotion. Doftar verkligen ingenting. Gud vad härligt, alltså jag vet att vi är jättemånga som är torra och sulfater är inget farligt. Sulfater är det i produkter som löddrar. Ofta, det finns andra saker som löddrar, men ofta så är det det. Och de är oftast väldigt strippande för det tar också bort naturliga oljor på huden och strippar bort det som huden själv gör för att ta hand om huden. Så det är jättebra att man inte sabbar dem. Roligt! Lucka nummer 12. Det betyder att vi är halvvägs. Galet bra kalender. I lucka nummer 12 så har vi fått deras balm mask. Deras regenerating balm mask. Så det är alltså en ansiktsmask helt enkelt. 2 gånger i veckan, låt verka 10 minuter. Torka bort överflödigt produkt med en bomullstuss. Spännande! Som mask. We like mask is here. Sen har jag lagt ut lite här fler på stolen, så jag börjar här. Lucka nummer 13. I lucka nummer 13 så har vi fått moisturizing hand cream även där. Som är återfuktande då.
luktar moringa, kan det vara det? Eller vad kan det vara för något? Blomma, det ser inte ut som moringa, men det luktar lite som moringa ifrån Body Shop. Skyddar och återfuktar händerna. Älskar ju handkrämer, så det är bara bra. Lucka 14, där har vi smink tror jag. I lucka nummer 14 så har vi en brynpenna faktiskt. Det här är deras Eyebrow Pencil 12 Hour Precision. Och det är i färgen 01 som ser ut som en ljusare brun. Men det är alltså en sån här liten smal penna som de flesta märkena har numera. Som man kan snygga i sina brun. Snyggt, jag tänker att det blir perfekt. Vi har en primer, vi har mascara, vi har den här, vi har läppprodukter. Jag kan tänka mig att det säkert kommer ett läppstift här någonstans. För det fick vi inte än väl. Nej, jag tror inte det. Jättekul, det blir perfekt bas till de här videorna hörni. Lucka nummer 15. I lucka nummer 15 så har vi fått ytterligare en mask. Och det här är deras Purifying Gel Mask. Båda de här var i den mindre kalendern också. Lucka nummer 16. Eller ja, i lucka nummer 16 så, oh, har vi fått deras Hydra Vegetal. Deras gel cream, non-stop moisturizing gel cream. Även den här i full size 50 ml dagkräm. Jag tror att den här inte riktigt är gjord för min torra hud, utan den här är nog mer gjord för en oljigare hudtyp som inte behöver riktigt lika mycket fett som min hud behöver. Jag var tvungen att resa mig och byta batteri i vanlig ordning. Vi går vidare till lucka nummer 17 i alla fall. Jag tror att jag pratade klart om krämen. Men vi går vidare till lucka nummer 17. Och i lucka nummer 17 så har vi, låt oss se, deras Glow Granita Scrub. Och det här är alltså en skrubb till ansiktet, tror jag. Nu ska vi se. Ansiktspeeling för ökad lyster. Och lyster får du ju av valfri exfoliering egentligen. Det är det en exfoliering gör. Att du tar bort döda hudceller och sånt som ligger uppe på huden och frambringar din naturliga glöd. Exciting! Lucka nummer 18! I lucka nummer 18 så har vi en av deras Go Green Nail Polishes i en väldigt fin nude färg. Kameran avbröt mig igen. Men det här är alltså ett nagellack som ska ha mer naturliga ingredienser i sig och inte lika mycket kemikalier som de flesta nagellack har. Nonetheless så är det fortfarande ett nagellack, så man får ta det för vad det är. Men roligt, fin färg, nude. Absolut godkänt. Lucka nummer 19! I lucka nummer 19 så har vi ifrån samma serie som den här älskar förpackningen, som dagkrämen, så har vi fått deras Hydra Vegetal Ultra Fresh Fresh Cleansing Gel för normal till combination skin. Det ser ut att vara en vanlig gel. Älskar förpackningen, att den är jättesmidig, sån här liten, ah, supersnygga verkligen, och super alltså jag gillar när de är snarare feta än långa liksom, för det går inte i alla necessärer och sånt. I like it, very nice. Lucka nummer 20. I lucka nummer 20 så är det, oh, deras Le Brilliant. Det här är ett beige sabel shiny och nourishing lipstick pencil. Det ser ut att vara i en relativt nudig färg. Jag vill inte öppna allting än för vi får se vad som behövs till video, om jag vill testa någonting och sådär. Men roligt, verkligen. Jag sa att det skulle komma läppprodukt. Lucka nummer 21. Och i lucka nummer 21 så kommer faktiskt en av de produkterna som jag har testat ifrån Yves Rocher och använt faktiskt ganska mycket. Då är det deras makeup remover. Det här är en dual-faced makeup remover som ni ser, som man skakar, lägger upp på någonting, håller, sveper bort. Ta bort allting. Fantastisk produkt faktiskt, den här har vi fått i både boxar, allt möjligt. Ja, en av de första sminkprodukterna eller hudvårdsprodukter som jag någonsin använde faktiskt. Supercool. Vi har 3 stycken kvar. Vi har lucka nummer 22. Och i lucka nummer 22 så är det deras Brilliant Shine Rinsing Vinäger. Den här fick vi i en liten flaska i den förra kalendern. Och ni var så många som skrev att den här var jättebra, så den här kommer jag definitivt testa. Det här ska alltså vara en produkt som tar bort beläggningar etc. på hårbotten, så att hårbotten mår mycket, mycket bättre. Så det ger en intensivare glans och sköljs bara bort med vatten liksom. Ska definitivt läsa på mer, ska definitivt testa, för att tydligen var den här väldigt, väldigt omtyckt av väldigt, väldigt många av mig. I like it. Gud vilken bra mix de har lite hår, lite smink, lite hudvård, lite kroppsvård. Det gillar jag verkligen i en kalender. Lucka nummer 23 och den näst sista kalenderluckan för den här gången.
så är det deras Soothing Foam Mask med Organic Chamomile. Det står inte så mycket på de här och jag har ingenting att säga, men det låter bra. Det står att det är lugnande mask för ansiktet. Kul! Och i sista luckan så är det någonting litet, då är väl ett rött läppstift då. Nej. Åh, vilken antiklimaktik hörni. I lucka nummer 24 så är det ett rött nagellack. Bättre det än ett rött läppstift, ärligt talat. För jag tror att fler människor kanske inte har ett rött nagellack hemma än ett rött läppstift. Någonstans i bilden så kommer ni såklart att få se en sammanfattning. Jag vet att jag inte har så jättemycket att säga om de här produkterna, men det är ändå väldigt roligt att öppna. Jag vill definitivt testa mer från Yves Rocher på min kanal. Så vill ni se någonting så säg gärna till. Lämna också jättegärna rekommendationer vilka som är de bästa produkterna. Och sen tänker jag att vi sveper ihop en video väldigt snart så att vi testar lite av de här grejerna. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hej då!